Hejsan, mitt namn är Ronja. Jag jobbar som barnbibliotekarie här på Stadsbiblioteket i Helsingborg. Och idag vill vi presentera några av de bästa kapitelböckerna för barnen 6-9 år från 2020. I alla fall de bästa enligt mig. Och på femte platsen då har vi den här fina boken, Mariam och mormorsmålet. Och den här boken den handlar om Mariam helt enkelt. Hon och nästan hela hennes familj har precis flyttat till Sverige från Iran. De har varit tvungna att fly från Iran och de ska nu bo i Sverige. Det tycker Mariam inte jättemycket om, och särskilt inte för att de var tvungna att lämna mormor kvar i Iran. Och hon saknar mormor fruktansvärt mycket. I skolan så vill de att Mariam ska lära sig prata svenska. Men det tycker Mariam absolut inte är en bra idé. För tänk, om hon nu börjar lära sig svenska så kanske hon tappar bort persiskan. Som är det språket hon pratar med sin familj och med sin mormor. Alltså hennes mormors mål. Det skulle vara fruktansvärt, för då kanske hon också kommer att glömma bort mormor. Som tur är så finns det en jättebra kompis i hennes skola, Ida. Som accepterar att Mariam inte pratar överhuvudtaget. Istället för att bara tycka att Mariam är konstig. Så förstår de faktiskt varandra ändå. Även om de inte pratar samma språk. De kan skratta på samma språk. Och Ida, hon förstår att det där med det svenska är svårt för Mariam. Så hon läser istället lite persiska. För att kunna komma närmare Mariam och kunna bli kompisar. Det här är en väldigt, väldigt fin bok som handlar om att sakna någon jättemycket. Men också att börja om i ett land efter att ha varit med om något man faktiskt inte själv har valt. Det är en väldigt fin berättelse som har många olika sidor. På fjärde platsen, där har vi en bok som faktiskt är i en serie. Det är Lisa Bjärbos senaste bok om Viggo. Och den här gången handlar det om kärlek. Och det gör det på flera plan. Egentligen så är Viggo, han är glad. Han har det så jättebra. Han har fått en valp. Han har roligt med mamma på mammas veckorna och med pappa på pappas veckorna. Och med sin lillebror Nils såklart. Men alltså den här valpen som han har fått, Kira, den är hans allting. Helt enkelt. Han älskar den här hunden mer än något annat. Fast såklart bästa kompisen Malte, det han vi ser här i vattnet. Och lillebror Nils, de får ju också vara med att ta hand om Kira. Sen händer det, när de är ute på en promenad, att Kira sliter sig loss. Kira springer iväg och Viggo och Malte får rusa efter för att försöka att få tag på henne igen. Och det går väl sådär hyfsat tills helt plötsligt att Viggo krockar med en barnvagn. När han tittar upp så ser han att bredvid barnvagnen så står en klasskamrat, Roja. Det är hon vi ser här. Hon står bredvid barnvagnen, för det var faktiskt hennes lillebror som ligger i den här. Hon blev jättearg för att tänka om det hade hänt något med hennes lillebror. Det gör det som tur är inte, och det här mötet, det kommer att ändra väldigt mycket för Viggo. För helt plötsligt så tänker han jättemycket på Roja. Han tycker hon är så fin och han vill jättegärna lära känna henne. Kanske han egentligen har blivit lite kär. Men vänta, för han hade ju lovat Malte att de aldrig någonsin skulle bli kära. För de har ju precis sett hur tokig alltså Viggos pappa beter sig. För han har nämligen också blivit kär i Hanna. Så det är mycket kärlek, det är möten med nya flickvänner en ny flickvän i pappas liv. Och det är det här med att vara en bra kompis även om man ändrar sig lite. Som alltid med Viggo-böckerna så har den här ett fantastiskt barnperspektiv. Lisa Bjärbo är jätteduktig på att fånga in barns tankar och särskilt kring hur tokigt vi vuxna ibland beter oss. Så det här var plats 4. På plats nummer 3 kommer också en bok som är i serie. Och det här är sista boken
om fantastiska, underbara Kerstin. Vi har ju tidigare träffat Kerstin. Och det har handlat om allt möjligt. Det handlar om det här med att göra någonting som man absolut inte skulle göra och inte kan göra ogjort hur mycket man än vill. Det handlar om att få en ny kompis, Gunnar. Och det handlar om att vara en flicka som tänker och känner helt ofattbart mycket som Kerstin med sitt gyllene hår gör. I den här boken så handlar det om livet och döden. För att, för det första så har Gunnar, hennes bästa kompis, det är han här, han har hittat en annan bra kompis, Pavel, som till och med ska bo hemma hos Gunnar ett tag, tycker Kerstin inte om. För hon vill egentligen inte dela Gunnar, det är jättesvårt det där, hon vill ha Gunnar för sig själv. Och ja, det är inte så lätt. Sen är det här med Kattikatt, hennes katt, som både blir sjuk och sen springer bort. Och hon saknar Kattegat helt oförbart mycket. Så hon och Gunnar och Pavel. De får bege sig ut och leta efter Kattegat. Fast de egentligen förstår det, det nog inte är så smart. Och här visar sig faktiskt Pavel att vara ganska bra på det här med att leta efter katter. Och sen är det morfar. För morfar, han börjar bli gammal. Så kanske hon också behöver lära sig om döden. I vanlig stil så har också den här sista boken om Kerstin så många känslor att det bara ryser ner för ryggen när man läser. Jag sa innan om Viggo-böckerna att Lisa Bjärbo verkligen är bra på att fånga barns känslor och barns sätt att tänka. Och det är Helena Hedlund också. Man kommer ihåg. Och ihåg hur det var att vara 8-9 år och känna de här stora, stora känslorna som man nästan inte kan rymma. Så det här var plats 3. På plats nummer 2 så har vi den här. Jordens största kalashatare. Bara titeln är ju ganska fantastiskt och det är också boken. Den handlar om Freja och Freja hon tycker det är så jobbigt att alla vuxna tycker att alla barn ska ha hur många kompisar som helst. För Freja hon vill inte det. Hon vill egentligen bara vara själv, vara ensam och inte hela tiden skulle vara, bli ihopforslat med alla möjliga. I skolan ska man jobba 2 och 2. På fritid ska man leka 2 och 2. Man kan inte ens få pyssla själv. Man ska leka, man ska hålla på och hela tiden ska man vara med någon annan. Och det tycker Freja är jättejobbigt. Tyvärr så verkar både hennes pappa och hennes lärare, fritidspedagogerna och alla tycker att det är henne det är fel på. Att det är hon som inte är som alla andra och de vill väldigt gärna ändra på det. Det verkar som att de tror hon är ledsen bara för att hon vill vara själv. Men hon är inte det. Hon trivs jättebra med sig själv. Som tur är så kommer det en ny pojke i klassen, Lomi. Och hon tycker egentligen att han verkar ganska bra. Han verkar vara enklare att ha med att göra. Och hon gillar faktiskt honom. Fram tills den dagen att han kommer med inbjudningar till ett kalas. Och är det något som Freja absolut hatar allra mest på hela jorden så är det kalas. Det är stökigt, det är barn överallt, det är popcorn nedtrampade i mattan. Det är bara fruktansvärt. Tyvärr så tvingar pappa henne att gå. Så hon får gå på Lomis kalas. Men det kanske visar sig att Lomi inte heller var så jätteförtjust i det här med kalas. Den här boken är helt fantastiskt underbar. Den tar upp ett tema som är väldigt viktigt. Det här med att låta barn vara sig själva och inte tvinga på dem något som vi vuxna tycker är rätt och rimligt. Jättebra beskrivning av ett barn som bara gärna vill vara själv. Och jag får låta den stå kvar. För den sista boken som jag vill tipsa om, den som jag har på plats 1. Den är faktiskt så populär att den var helt utlånad när jag skulle låna den på biblioteket. Så jag har bara en bild på framsidan. Det är den här, Allas vän av Imi Gunnér. Den
handlar om Paula Persson Peroni, som ni kan se det står här på framsidan. Och Paula, hon är en tjej som älskar att veta allting. Hon läser faktaböcker, hon läser allt möjligt. Och ofta så tycker hon behöver anpassa sitt språk lite efter vem hon pratar med för att de ska förstå vad hon säger för någonting. För ibland så använder hon ord som inte barnen i hennes ålder egentligen förstår vad hon menar. En annan sak som Paula tänker jättemycket på, det är det här med hur någon som egentligen är otrevlig också kan vara populär. För hon tycker att de som är populära, det borde vara de som är trevligast. Men så är det inte. I alla fall inte i Paulas klass. För där går en tjej, Nathalie, som inte alls är trevlig. Hon styr och ställer, hon bestämmer allting. Och hon säger ganska taskiga saker om andra. Och ändå så är hon typ den mest populära tjejen i klassen överhuvudtaget. Eller i skolan faktiskt. Och det tycker Paula är jättekonstigt. Sen blir det ännu värre när Nathalie bestämmer att hon ska göra ett skolarbete med Paulas bästa kompis Sally. Fast Paula och Sally hade egentligen bestämt att de skulle göra det här tillsammans. Men nu har Nathalie kommit och sagt att nej, Sally ska vara med henne. Och Sally accepterar detta. Paula blir jättebesviken och faktiskt också ganska arg över detta. Varför kan inte Sally bara säga emot och säga nej, jag vill inte. Men nej, så går det inte. Så den här boken handlar ganska mycket om det här med vår kompis. För när då att Sally behöver hjälp, kommer Paula då ställa upp för henne fast hon egentligen känner sig sviken? Det är frågan. Det är en jättebra bok om hur svårt det här med att vara kompisar och att veta vad man ska göra i alla lägen. Hur svårt det kan vara. Som tur är så är ju Paula en sån som bara är sig själv. Hon ställer inte upp på det här. Hon står upp för sig själv. Hon står upp för sina vänner. Och jag kan avslöja att hon hjälper faktiskt Sally när Sally behöver hjälp. Det är en jättefin bok. Den är rolig och den är också fylld med en massa rolig fakta. För att Paula som sagt älskar fakta. Så den är jätteskoj. Och det kommer en del två. Yay! Det här var de fem bästa kapitelböckerna för barn 69 från 2020. Enligt mig. Jag hoppas att ni tyckte om några av de här tipsen och blev sugna på att läsa böckerna. Tack och hej!